utan. Mer musik i samma anda skulle kanske smaka. Mm. Då tar vi Slim, en annan Slim alltså, och Slam i något som de kallat Bingy Bingy's Good Eye. Bingy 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 scooter, hold it up on the deck. Bingy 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 scooter, here it is. Bingy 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 scooter, here it is. Bingy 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 scooter, hold it up on the deck. Scoot scoot the root, scoot scoot root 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 a zoot a zoot a scoot a scoot a bingy bingy scooter. A scooter. Bingy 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 rooter. That's it. Bingy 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 scooter. Hold it up for the day. Svängmagasin med Lasse Månsson som vi återvänder till då och då här resar minnen. Just det här avsnittet gick första gången den 19 oktober 1971. SR Minnen. Pärlor ur radioarkivet. Ett ödmjukt tack för dessa vänliga applåder som alltså är det första vi får höra i ett program som heter På minuten. Jag vill gärna presentera en utav våra fixstjärnor på spinsidan. Margareta Krok, välkommen. Stig Järrel. Hasse Alfredsson. Och i vanlig ordning på tampen, Moltas Eriksson ifrån Uppsala. Ja, ni vet ju ungefär vad det gäller, Moltas. Du kan reglerna så här efter ungefärligen 16 år i branschen. Ja, jag brukar upprepa dem varje morgon utan tvekan. Det var väl två utav dem. Och sen så får man ju inte avvika. Nej. Från ämnet, lokalen eller vad det nu är frågan. Nej. Om. Och inte får man tveka heller. Nej, aldrig. Det är framförallt oerhört viktigt. Tveka, ja. Upprepa och avvika. Det är det man inte får göra. Jaha, och sen kan man ju möjligtvis säga så här att en poäng får ni för godkänt protest och två när ni går i mål och tre om ni talar en hel minut utan att bli avbruten utav några impertinenta medtävlare. Ja, jag tycker vi kan börja. Är ni med på det? Ja! Yep. Stig ska få första ämnet idag. Vad jag sålde på Fåfängans marknad. En minut från nu.
Ja, jag började fuska lite. Jag hade samlat kvar lite grann av julstjärnor och glitter. Men det var ingen åtgång på det. Men sen brukar jag gå och samla snäckskal. Jaha, Margareta? Var det inte... Jo, det var det. Det var en liten tvekan. Det var det där tungan inte riktigt smorde ens i. Jaså? 40... Nej, det var fel på snackskalet kanske. Ja, kanske det var. 49 sekunder, en poäng till Margareta. Varsågod. Ja. Vad jag sålde på Fåfäckans man. Jag har så mycket teaterglitter kvar och sparat till lådor så jag sålde smycken på... Ja, jag svalde, ursäkta. Ja, man får inte svälja. Man får inte svälja. Man får knappt andas. Jag förstår. Det är tveksamt om man får julgran. Ja. Jag vet inte. Men... Det här programmets yttersta konsekvens är döden egentligen. För ingenting får absolut... Allting ska funka. Hasse, du har 42 sekunder från mig nu. Varsågod. Och du får en poäng. Varsågod. Jag sålde mig själv. Ja, domaren har ju sagt att den yttersta konsekvensen är döden. Jag tyckte han verkar levande på något sätt. Alfredsson, kan det vara sant? Det är nu inga officiella spelregler här, utan vi håller oss till de tre vanliga. Nej, men då tror jag att då blir det ingen protest. Nej. Hasse, du har alltså de här sekunderna på dig som är 40 i det här... Herr domare, innan jag nu börjar med detta ska jag påpeka att för att kunna överhuvudtaget prata måste jag upprepa det jag nyss sa, för att annars blir ingen mening i det. Det är så rätt så. Ja, det är tillåtet. Ja. På Fåfängans marknad gick jag omkring och sålde mig själv, min kropp. Jag sa, ta mig! Ja. Margareta, det var Margareta som kom först. Jag sa... Ta, det är en liten där. Ja, just det, det var det. Ja, men det hör väl till framställningens dramatiska finesser att få göra det till det lite grann. Jaha. Det får du gärna utnyttja, ja, Margareta. Det brukar du kunna annars. Mm. Men som sagt, detta blev ingen poäng alls, utan den poängen fick Hasse för att den icke godkändes. Margaretas 33 sekunder, varsågod. Dessvärre kom det inga människor och ville köpa mig. Jag nerbjöd priset, jag var nere på en 45-öring då det kom en... Voltas? Ja, 75-öring här. 5-öring sa jag faktiskt. Nej, du sa ju 75-öring. Så är det. Ja visst, Sverige sa. Ja, men det är... Äntligen så får jag. Ja, men det var då det. Det är inflationen. Nu är det. En gång i världen så hade Stockholms-tidningen, gamla Stockholms-tidningen, ett annonssystem som heter 75-öringen ger många svar. Det kanske var det som siffrade runt i huvudet på herr gubbe. Ja. Men jag har väl rätt i alla fall. Ja, det var alltså ja, tycker jag. Protest. Det är en orimlighet. Någon 75 år har vi i landet än så länge. 24 sekunder, Mattias. Varsågod. En poäng. Ja, jag har ju alltid sålt mina pauser, mina inandningar och alla andra glittrande felsägningar som jag har sysslat med. Jag har inbringat en ansenlig för mig. Det är ju en avvikelse. Jag menar, de där kan man ju inte ta med när de står och väntar och man står i stånderna där. Det är roligt alltså, men jag tar det som en avvikelse. Ja, som en förolämp. Det är lite tunt. Det är lite tunt och lite avvikande kan vi säga. 18 sekunder går till Stig och en poäng får du, varsågod. Jag gjorde stor lycka. Jag sålde slöjor som jag hade samlat när jag var på en resa i arabländerna. Och jag sålde några bysthållare. Och där hade jag listigt nog målat på de där idolporträtt. Till exempel Clark Gable, någon av de stora filmhjältarna. Och de där hade strykande åtgång. Så kvinnorna i Jämtland gick med de där. Tröstade sig. Hasse, du får ett ämne nu som är ditt första skrivna för dagen som heter Varför min kamel är så högfärdig. Kan det vara något? En minut. Min kamel är så högfärdig därför att hans pucklar är större än någon annans. Jag började nämligen tidigt mata honom med kraftfoder varvid de här pucklarna sköt i höjden. Han ser nu ut som hela Kebnekaise. Var det inte pucklar ett par gånger? Jo, det var det. Jo, men det är en tvåpucklig kamel. Ja, annars blir det en dromedar. Ja, ska man vara riktigt finessaktig nu så ska man säga att det var faktiskt pucklar och pucklarna. Så det var ingen egentlig upprepning om vi ska vara väldigt... Nej, men då säger vi det. Fina i kanten sådär. Vi tar det så. Ja, vi tar det så. 45 sekunder går vidare till Hasse och en poäng för hand för det. Alltså varför min kamel är så högfärdig. Jo, det tackar fan för det när de här knutorna är så stora. De är nämligen jättelika. Det fordras sån här bergsbestigarutrustning för att kunna bestiga honom. Ja, jag vet att jag är ute lite i god tid nu. Ja. Men jag har på känn att det här kommer att bli en
Helvetes uppräkning. Jo, det är möjligt att du har rätt. Ja, det var lite tugga. Det är inte mycket att säga om. Nej, det var lite tugga. Jag tar tillbaka allt. Ja, sen när vi börjar bergsbestiga dromedarer, det kanske är... Det var på kameler det gällde. Kameler gällde det. Jaha, där har vi tre pucklarna. Dromedarer är enpucklade, ja. Nej, det blir en poäng till mål. Alltså, ingen tvekan om detta. 35 sekunder får du. Varsågod, alltså. Ja, därför att han är så hög och dragen, den där kamelen, det beror ju på att han har en viss höjd över öknen. Intressant. Tvekan. Ja, det var mycket. Ja, det var det. Tvekan. Vad säger Stig om detta? 27 sekunder har du. Ja, den här kamelen blev oerhört omtalad därför att det påstods enligt sägnen att tjuven i Bagdad en gång hade suttit med de där pucklarna och färdats över ökensanden miltals. Och på något sätt så hade detta djur fått den här känslan inmängd i blod. Ja, men du vet, det tar ju en jävla. Ja. Jo, men det var alltid en liten smäkare där på mig. Va? Ja. Puckla på, jag pucklar på. När ni är färdiga nu så ska jag tala om att visst var det en liten tveksamhet där. Mm. Det drogs lite grann på det hela. 8 sekunder kvar av minuten och Hasse övertar det med en poäng. Jag lärde mig att röka på denna kamel genom att suga honom i munnen, varvid han bolmade ut ur alla kroppsspringor och blev därvid mycket berömd och har kommit in i Guinness rekordbok. Ur alla kroppsspringor. Ja, det finns många på en kamel. Jaså? Föga anar du. Det skulle man vilja ha utrett någon gång. Men det ska vi glömma nu, tycker jag. Kamelen var så högfärdig alltså. Maltas, du ska få ett ämne som är skrivet för dig alldeles speciellt för idag. När jag blev felkodad en minut. Ja, i datasamhället så är det ju lätt att råka ut för detta som just nu nämndes. Jag har ju mitt personnummer, men det räcker inte ibland. Därför att man måste ha lite extra siffror, bokstäver och annat, bindestreck med mera. Och plötsligen så blir jag alltså kodad som kamel. Var ni så fascinerade? Jag blev så stor. Margareta. Ja, det var, sen var det tyst. Ja, just det. Nej, men det är slut på historien och det var hemskt nog. Ja, jag tänker mig det. Ja, där fick ju Margareta en ganska lättfärdig poäng, men den kan du förtjäna för protesten var ju mycket väl betänkt så att säga. 40 sekunder får du en minut. Har du icke alls utan 40 sekunder och en poäng. Hur, nej inte alls, när jag blev felkodad? Ja, det var ju ganska lyckligt ögonblick därför att det var i skatteåterbäringens tecken. Tekan, det vill säga en liten ordetekan. Ja. Hasse övertar igen då, när jag blev felkodad. Det var den 14 maj 1983 och jag satt hemma vid köksbordet och åt mina smörgåsar och drack mitt kaffe. Då jag plötsligt fick reda på att jag hade blivit felkodad. Jag tänkte att jag skulle tala med min hustru om saken, men hon hade inga kommentarer och barnen ville inte heller säga något. Så jag gick till mitt arbete som vanligt. Nej, men... Ja. Margareta. Ja. Jag vet inte det här. Och för, jag menar, det var inte att hålla sig till ämnet riktigt. Jo, frågan var nämligen när jag blev felkodad. Och jag angav detta tämligen exakt, tycker jag. Ja, det var ju det jag behövde. Jag behövde inte förklara vad det ledde till. Ja, nej, alltså den protesten mot protesten tycker jag vi ska godkänna i... Med ett gott betyg, 13 sekunder och en poäng, varsågod. Alltså, när jag blev felkodad, det är inte så lätt att fortsätta nu kan jag tänka mig. Jo då, jag gick till mitt arbete och där var kamraterna precis som vanligt. Jag tycker inte att det här handlar om när jag blev felkodad. Jag tycker när jag blev entonig. Jag hade hört oss entonigt hela mitt liv. Nej, det var tjatigt var det. Ja, just det. Ja, det ligger någonting i det. Så att det är en avvikelse. Ja, visst. Jodå, 10 sekunder. Måttas, du får din poäng och du fortsätter när jag blir felkodad. Ja. Kodad som älg blir jag då tvungen att söka. Stig och först. Ja. Ja, tveksamt. 5 sekunder, en poäng. Ja, jag blev felkodad och hamnade på ett boxningsinstitut
där jag inte alls hörde hemma. Jag fick ett par rediga smällar och jag kunde själv inte redogöra om orsaken. Men det berodde helt enkelt på att datan hade klickat och personen, ingenting stämde. Mähe. Så jag höll på att hamna, bli ringvrak helt enkelt. Jag vill få tacka för detta. Margareta, det här är ett allmänmänskligt ämne tycker jag, och jag menar inte att du på något sätt skulle vara expert i detta, men jag kan tänka mig att du kan göra någonting utav det. Hur jag piffar upp mina ögonpåsar. En minut. Ja, jag tycker de där påsarna under ögonen många gånger är så besvärande så jag brukar måla dem lite extra i blått, gult, rött, allt efter dagligt humör. Och se att det lyser upp hela ansiktet, den här kulöra färgskala som finns under mina gröna ögon. I övrigt så tänkte jag nu mycket inom strax ta bort dessa påsar med sitt kirurgiskt ingrepp som man kan göra på Sofiahemmet i reklam. Och på dessa vis så kan man slippa dem. Förlåt, det här ordet åke, vad står det? Åke. Det var påsarna som kom i vägen. Ja. Det låter nästan som ett förnamn. Åke, är du hemma? Ja. Ja. 31 sekunder, det var ju naturligtvis en liten utflytelse. Mm. Ja. Men det var väldigt dramatiskt där tyckte jag. Mm. 31 sekunder. Hasse, du får poängen. Jag gör samma med mina ögonpåsar som med mina öronpåsar. Jag masserar dem med makassarolja. Sen sår jag krasse i fårorna som växer upp och slingrar sig kring hela ansiktet som företer bilden av en liten blommande trädgård. Vilket gör alla mina kamrater så glada, så glada. En del ja! Lassar. Så glada, så glada. Så glada, så glada. Ja. Måltas, det var upprepning. Ja, just det. Ja, det var det. Nej, för att piffa upp ögonpåsarna, då tycker jag man ska injicera dem i vaselin. Så att de sväller ut, blir stora som två tennisbollar. Och så kan man... Margareta. Och så kan man... Ja, det var väldigt lekigt där, måste jag säga. Fem sekunder. Du kammar hem en poäng till, Margareta. Du fortsätter med påsarna, varsågod. Hur jag piffar upp mina ögonpåsar? Ja, jag brukar smörja in dem i klister och sen lägga massor med lager av paljetter ovanpå så de gnistrar i vintersolen. I svintersolen? Svintersolen. Ja. Jaha, nu ska vi ägna oss åt, litet, åt den lukulliska avdelningen. Oh. Kan jag tänka på Stig, det här är någonting för dig. Alltså? Varför jag tror att nunnorna uppfann raggmunken. Ja, Emily. Nunnorna går ju i sin ensamhet. Munkarna får ju inte ens sjunga, men de får gå och nunna för sig själva. Och en dag så grep hungern tag i abbedissan. Hon sa, nu måste vi ändra på kosten här, det går inte längre. Ja, så raggade de upp en munk. Han fick då detta öknamn som har stått sig genom tiderna. Och han skötte sig med den äran och därför blev en maträtt döpt efter nämnda herrens tjänare. Och det där smakade gott när de satt vid aftonvarden och det pinglade i klockan till aftonbön. Så stoppade de munnen full med det där härliga bakverk som denna munk hade stått fadder till. Och det blev en fröjd som spred sig över hela Norditalien. Ja, det är ja, det är kul. Jag kan inte förstå att ni inte tryckte på knapparna. Det är raggmunk är ju faktiskt... Det är inget bakverk. Inget bakverk. Nej, men det var ingen som hade gjort det. Nej, det var lite bakvänt. Ja. Men det var gulligt, måste jag säga. Jag klarar mig. Ja, nu har vi fått veta detta i alla fall, hur det gick till. Hasse, miniversion av Hamlet. 60 sekunder, från och med nu. Ack, kunde detta allt för fasta kött upplösas i dag och tyna bort. Men... Margareta. Uppflyga orden, tanken stilla stå. Tagit bort det, upplösas ut idag. Jaha, ja. Ja, så går det. Det var tveksamt. Ja, det var Margareta som tog protesten här. Ja, tvekan. Ja, det var så tveksamt och det klokt. Men det var inte så dumt ändå, det var tjusigt. Ni skulle se Hasse som Hamlet här. Men detta är inte tv, det är radio. Det är på minuten ni lyssnar till ifall ni inte visste det. 52 sekunder, Margareta. En poäng har du. Galen dansk prins, ung, tokig flicka, halm i håret, äcklig pappa, kötslig morsa, horaktig så att säga. Den ekunge mannen. Maltas. Ja, det här var tjusigt, men det blev ju en liten tystnad där. Ja, det var så, det är så svårt. The rest is silence! Ja, förlåt mig.
Ja, jag måste säga att jag är väldigt imponerad av den sortens digest. Men det går inte att göra någonting åt detta, Margareta. En liten tvekan slapp du inte undan. 41 sekunder får Maltas och en poäng får han. Ja, det är för mycket tid faktiskt, för att min version är så kort. Det handlar nämligen om pappans bulnad som dyker upp i dimman, våldan menar jag, i mörkret. Och så sticker alla ihjäl varandra och så är det slut. Ja, det var fusk vill jag säga. Vi har ingen liten regel för fusk. Margareta, kom tillbaka här med en protest. Mm. Och det är klart att du får den poängen. 29 sekunder. Kan du fortsätta din utomordentligt påbörjade miniversion av Hamlet? Blek ung man vacklande runt bland fängelsemurar, tänkande djupa tankar. Slutet mord, 8 personer, döda scenen, ridån går ner, basta. Hamlet är fullbordad så som pjäs utan Shakespeare, William i förnamn. Den brukar gripa alla människor som ser där uppe på i, medan den är så klassisk och den innehåller så mycket djup. Stig. Ja, det övergick ju från den här förkortningen till en skildring av Shakespeares författarskap. Ja, men å andra sidan, för att fylla ut naturligtvis tiden. Och naturligtvis. Uppskattar jag att Margareta dels talar om författaren, det är inget att skyla. Det var en liten epilog där som inte var så tokig för sig, men egentligen var det då inte en miniversion av Hamlet. Nej. Ja, men det kan inte bli kortare. Nej det kan inte längre heller. Ja, nu ska vi se om Stig, som en gång har spelat Hamlet, kan göra någonting på 7 sekunder här. 8 till och med, en poäng får du, varsågod. Ja, en galen kungaättling och ett intrigspel av stora mått. En blev snarstucken, han hette... Ja, det är tydligt att miniversionen av Hamlet är 30 sekunder lång och icke en minut. Det ska vi komma ihåg till en annan gång. Det är bra. Maltas, när min fru trodde att hon var en vinranka. Ja... Ska du börja nu? Ja, vi brukar börja. Ja, hon hade ett extra knäck på systemet och kallades för vinrankan. Men... Titta inte på Hasse nu utan försök att göra det. Jag försöker titta tvärs igenom honom. Ja, Margareta? Ja, tveka. Ja, visst var det väl. Ja. Det var ingenting där. 49 sekunder, en poäng för Margareta. Mm. Min man trodde att han var en vinranka när vi var i Medelhavet och drack ganska mycket av sagda drycker som man får utav dvår. Han blev alldeles galen och började klättra upp i spaljerna och slingra sig runt, bitande vindruvorna i käften så att säga. Och bladen stoppade han bakom öronen, krälande runt bland dessa växande grönsaker, utkastande höga rop. Då han sa, jag är guden Bacchus, se på mig, jag är så full av liv, en gioia. Italiano, no? Och därför så måste jag säga att jag blev så nervös. Jag var kallade på doktorn och sa att han har druckit för mycket, min stackars man. Han tror att han är en grönsak, närmare bestämt en, som han inte får säga det här programmet två gånger, nämligen en klättrande vingrej. Hjälp mig! Jag har ju tutat för länge sedan. Hasse har protesterat. Jag tänkte att Maggan skulle kunna få vara i den i den uppfattningen att hon icke vore motprotesterad. Nej, men det hörde jag inte. Nej, det är där. Åldern sätter in. Grazie tante. Ja. Okej. Ja, det var väl lite drog. Ja, det var mycket tvekan. Det var mycket... Och lite, men är inte ämnet med min fru? Ja, men jag kan ju inte ha en fru. Men min fru trodde... Ja, ja, men vi, alltså här gäller det ju liksom att anpassa sig efter de mera vanliga förhållandena. Jaså du, ja. Hasse, du får en poäng och 24 sekunder. Alltså, när min fru trodde att hon var en vinröka. Det var en förbättring av hennes tidigare tillstånd. Innan hade hon trott att hon var Claes Klättermus. Men nu så övergick hon till växtriket. Hon var så ljuvlig när hon stod lutad mot vår spaljé med armarna omslingrande densamma att jag inte kunde låta bli utan att pressa henne mot väggen och framställa lite vin. Nåja, det är min varelse och hur som helst. Men... Ja. Men verkligen... Ja. Stig, du tyckte precis när klockan klang. Så det var inte mycket jag var till. Det var bra som det var. Margareta? Oh, yeah. Hur man blir omskolad till bystmåttsexpert. En minut.
Ja, det var under mina fasteveckor uppe i Jämtland som jag ville göra lite nytta på det där hälsohemmet. Och eftersom samtliga damer där var inlagda för fetma så var jag bara... Hasse, en poäng får du gratis. Ja. Klar tvekan, 45. Jag jobbade ju tidigare som spirella korsetjär och då kom jag in på själva ämnet. Men mina patienter, eller vad jag ska kalla dem, var ju av mycket olika mått. Ja, här blinkar det som på ett flipperspel ska jag ta dem. Men det var Malta som kom först. Jag kallar dem, det är väl en tvekan. Ja, det är typiskt. Ja, det är och sen kom det en paus, så att det är dubbeltvekan. Ja, dubbeltvekan. Ja, men jag kan få stereotvekan. Ja, det kan man också säga. Sluta bjäbba. 35 sekunder, ordning i klassen, en poäng till Maltas. Alltså, du kommer ihåg ämnet? Ja, bystmåts... Hur man blir omskolad till bystmåtsexpert? Ja. Ja, just det. Ja, då. Jo, det berodde ju på att jag dessförinnan hade ett så helt annorlunda arbete som jag nu vill prata i 50 sekunder om. Jag var nämligen... Ja, det fick vi aldrig veta. Nej, fick vi inte. Nej. Men, ja, Stig kan man hem en poäng. 26 sekunder. Varsågod. Ja, min fästmö var mycket plattbröstad och klagade och ofta över det. Och då tänkte jag, det här är kanske någonting som man ska ägna sig åt. Så jag gick och såg Anita Ekberg på film. Och jag blev väldigt imponerad av dessa mått. Och då tänkte jag, jag slår mig, jag börjar med det här jobbet helt enkelt. Så jag skaffade alla ingredienser och började gå runt där. Öppnade själv ett litet institut där alla kvinnor var välkomna med bröst i olika formationer. Och sen stod jag där med mina måttband och jag blev oerhört populär. Jag blev hembjuden ibland till de som verkligen var så yppiga så att de ville förbarma sig över mig. Ja. Stig, skriv ett ämne för dig. Jaha. För idag, nämligen varför jag inte kan skiljas ifrån min stövelknäkt. Kan det vara någonting? Ja, det var nämligen så här att jag har ju alltså en knäckt anställd som ska sköta mina stövlar. Och jag blev så oerhört beroende av denna man. Han var väldigt plikttrogen och bra på alla sätt. Och det var många som sa, är det inte högfärdigt du den enda i riket här som håller dig med en sådan? Det är naturligtvis statustänkan. Ja. Var det inte lite det är bra för ja, att det har hört på att ta slut. Ja. Han erkänner det själv. Det var lite uttaget den här gången. 37 sekunder. Hasse, varsågod. Förlåt mig, vad hette det? Jo, det hette så här. Varför jag inte kan skiljas ifrån min stövelknäkt. Nej, det kan jag inte, för jag har nämligen blivit omskolad till bystmåtsexpert på glyptoteket i Köpenhamn. Där jag ska mäta alla dessa bystors olika höjder över havet. Och då måste jag ha min lilla stövelknäkt och stå på, annars räcker inte jag upp. För lång är jag inte. Hela bystrarna står på väldigt höga pedestaler. Då har jag min lilla stövelknäkt och står jag väl på den och... Nu börjar väl stövelknäkten på bli rikligt förekommande. Det var sant. Ja. 15 sekunder, en poäng till Volta. Varsågod. Ja, jag har ju stövlar och det kör jag med varje dag. Och en av dem har nu fastnat i knäkten. Så att jag får inte av med den helt enkelt, utan jag får linka mig fram här i tillvaron. Och det helvete ska domaren veta. Ja. Hasse Alfredsson. När det här är ett hilariskt ämne. Ett ämne som kan bli lite lyckligt, lite överlyckligt sådär. Det kom, arkadiskt skulle jag nästan kunna säga. När jag fick fikonblad i munnen. 60 sekunder. Jag var Adams och Evas första barn, lille Abel. Och en gång ville jag omfamna min mamma och tacka henne. Då fick jag fikonbladet i munnen. Jag var nämligen inte mer än en meter lång kanske. Det var detta som gjorde att jag och min bror Karin, som sedan jag kallades för Karin, för han kunde inte säga R, blev så rysliga fiender. Han blev avundsjuk på mig, varvid det blev som det blev. Och hela livet har blivit en glad och berätt för många sedan, just på grund av denna lilla händelse som startade allt ut i Edens avlånga land. Där jag... Ja, vem kom först? Ja, det var Margareta. Var det jag? Ja, jag. Jo, det var jag vet. Jag rann ut i...
Ja, det var ja, det kanske var Stig. Ja, jag var ute i... Ja, alltså, Eden, vad ämnet det gällde, det var när jag fick fikonblad i munnen. Det var en söt historia, tycker jag. Väldigt gullig. Det måste jag säga. Vad säger Stig om det här, tycker du? Ja, det började sväva ut lite långt från det skulle. Ja, det var egentligen. Men vad roligt. Men vi hör gärna din version. Alltså. Mm. Du får 18 sekunder på dig. När jag fick fikonblad i munnen, Stig Järn, en poäng dessutom. Ja, jag var inbjuden till en hög potentat på supé någonstans där nere i södern. Och vi fick ju in härliga fat som dignade. Det var kött och det var allt. Men plötsligt kommer efterrätten. Och jag var nyfiken på den och kastade mig över. Och fick plötsligt ett fång fikonblad just när jag skulle tacka för maten. Jag kvävdes och fördes bort. Ja, nu ska vi återföras till den mera, ska vi säga, hemska verkligheten. Det här är ett ämne som man mycket väl skulle kunna tänka sig. På gatorna, när jag blev skinnad av en flåbuse mot Mattias Eriksson från min nu 60 sekunder. Varsågod. Ja, detta är ju någonting som ligger långt tillbaka i tiden. Jag arbetade som slaktare och det var ont om flåbusar på den tiden. Nej! Det är ingen som önskar sig det här ämnet. Det var en tvekan. Ja, det var ju så tveksam så var inte klokt. Margareta, du övertar ämnet 47 sekunder, en poäng. Ja, så märklig händelse tycker jag inte var. Jag träffade en ganska obehaglig person alldeles här utanför på Oxenstiernas gatan som drog av med pälsen halvvägs och slog mig huvudet. Ja, kan vi få en poäng? Jag var faktiskt på väg in här tillsammans med några goda vänner och vi skulle fika på det här kaféet där borta. Där står två flåbusar och gräver i fickorna. Kan inte hitta ett enda öre. Och så säger de, du, Moltas, eller Mozart Eriksson, sa de till och med. De hade ju fel, de jävlarna. Ja, kan du bjuda oss på en fika? Ja visst, jag grävde i fickorna, fick genast upp en 92 en kronor, gav dem till dem, de tog dem, köpte sina pilsner och satt sen och var oförskämda emot mig på det där stället, vad det nu heter. Nej, men ja. Ja, detta är sant. Ja. Är det ingen som trycker på lite knapp? Jo, Hasse. Historien har ju slut mitt alltihopa, det är ju ingen... Nej, det var ingenting mer med detta, nej. Men man blir ju fullständigt alarmslagen. Ja, det är klart. Alarmslagen. Skinnad kan ju ha många betydelser, som sagt. Man kan bli skinnad till och med om man har tre öre kan man bli skinnad på det. Om det är någon som skinnar en på dessa ören, så i och för sig var det inte så tokigt. Du kan gärna få göra någonting utav detta på tre sekunder, Hasse, ifall du tror att du kan. Men en poäng får du. När jag blir skinnad av en flåbuse. Det var den 16 maj 1988. Jag vill gärna vara lite exakt. Det är mitt kännemärke att exakticitet. Jaha, mina förtjusande vänner och kombatanter. Nu ska vi se vad poängen kan ge för sorts utslag. Idag! 18 poäng har Stig. Det är en otrolig poängsnok, det måste jag säga. Duktiga har ni varit. Du är alldeles tätt följd av Hasse med 17. Därefter kommer Margareta med 10. Och Moltas, det är oavgjort mellan Margareta och Moltas idag nämligen. 10 poäng. Men vi var väl jämngoda? Ja, jag tyckte ni var så jämngoda. Tack för idag. Jag tyckte det här var trevligt, hörni. Vi kommer tillbaka om ni vill. Vi vill. Hej så långt. På minuten med Lennart Svan från den 20 april 1985.